Ja, tjena, välkommen till Missia, eller Teresori, och vi har lite nyheter. Vi, för det första, är vi inne på en server vi håller på att bygga. Yeah. Och det största delen är, som står säkert i titeln, är DreamHack Info. För vi båda har bokat en biljett nu, och yeah. vi kommer bara vara en dag, tyvärr. Jag kommer bara sitta med Teresori, jag vill inte vara ensam. Teresori får bara vara en dag, och vi kommer vara på lördag, tror vi. Det är fall den sista dagen, kommer vi vara där. Och platserna vi har tagit är... Jag sitter på D7228. Och jag sitter på D7230. Eller är det 71? Nej, det är 72. Det är 72. Ja, det är 72. Men i alla fall, men, om ni går till 71 och 72 kommer ni se oss. Om jag kommer fatta till vår plats upp på skärmen nu. För att vara bombsäker. Jag också. Men okej. Okay. Så där kommer ni kunna träffa oss. Och vad det blir om ni är där. Det är bara att gå och hälsa på oss. Fram till oss. Vi kommer bli asglada ifall han kommer fram till oss. Vi kommer bara bli glada. Vi kommer bara veta upp er och äta upp er och skit. Men ja, och ni, om ni vill ta en fotograf eller ta ett foto eller fan vad ni vill, så är det helt okej. Okej, ni låter mig jävla superstjärna. Ja, men vi kan berätta lite mer info om den här servern. Ja, vi... Och förresten mer info om DH kommer ner i beskrivningen. Där allt vi kan göra. Och vi, ja, som sagt, vi kommer bara vara en dag, tyvärr. Och det är mest på grund av Terios. Ja, men okej, smoken är lite irriterande, fast den vi fixa. Ja. Förlåt om ni hör förresten om ni vaknar. Men det är en okay, server som... Okej, så bara så ni vet, när ni loggar in på den här servern så kommer alla plugins här är gjorda av mig. Jag ville bara säga det för att... För de flesta. Ja, inte typ World Edit och sånt, men... Ja, jag menar, och typ... Till och exempel det... typ det här pluginet, wow! Så ja. Jag går inte in där, det är inte fixat än. Okej, okay, men vi kan i alla fall visa rummet bara. Okej, så här kommer vara portalen. Det här är så här en portal till minigame. En annan server. För det vi har, om man skriver server för sen, så får upp alla servers vi har connectat till den här. Så kit för minigame och lobby är den här ifall ni undrar. Och nu börjar brusa lite med mig, men det är skitsamma. Men vad? Jag har gjort upp configuration för allt det här, så tackar. Jag satt faktiskt upp avslängning för hosten tillåter inte att man ska ha med en server, fast jag var så jävla pro och fixade det. Så ja, vi använder creeper host och tyvärr kommer Starcraft, eller Stormcraft stängas ner totalt. Blaukes också, fast Blaukes kommer på sätt och vis vara kvar, för det är GitPP-server och vi kommer ha GitPP här. Ja, vi kommer ha, jag tror GitPP kommer vara typ någon av dem. Där kommer vara. Där kommer GitPP vara. Och då kommer vara också alla plugins vara gjorda av mig. Det kommer parkour vara. Fick man parkour där bara. Ja, parkour kommer vara där. Och om vi får till mycket donations som aldrig kommer ändra faktiskt. Då kommer vi öppna en survivor. Och det var anledningen vi inte kan nu göra, för vi har 8-9-10 med en gig vi kan träffa på. Och vi har alla återflesta till det vi har, ja. Så vi kan. Jag tror det kanske är mer med sånt där. Nej, det kommer fortfarande hjälpa med donations, för annars kommer det lagga. Ja, det kanske laggar lite nu, men jag kan försöka fixa till allting. Så bra, det går. Oh shit. Spawn är byggt av mig, Terios, Solas och Size. Okay, what the fuck händer just nu? Okej, okay. Talen laggar som fan, i alla fall. TV till mig bara. Jag är här. Ja, det laggar för mig inför jag spelar in och sånt där, men skit i det. Ja, jag vet inte, jag drar ner på videon, så ja. Vi kommer över DreamHack, så ni får mer i beskrivningen, info, platser, rad, allting, vilken tid, vilken dag, vilken katt, vilken fot, vilken... Jag tänker bara så här, Teres har ju på webcam nu, och ja. Men om ni undrar hur jag ser ut så kommer Teres lägga upp en bild på mig nu, ser vi, en fan, och jag har inte någonting på, så nu kommer en bild på mig, och nu kommer en bild på Teres, så ja, där kommer jag, nu kommer ni bli av, och nu vet ni hur vi ser ut också, så ni inte behöver undra, är det dem? Ja. Så ja, hejdå. Så leta efter oss på DreamHack, det kommer bli skitkul att träffa er, ifall vi träffar er. Om ni vill träffa oss. Om ni, okay. En sån sak, var inte rädd, vi är mer rädda än er. Ja. Och det var. Är då.